så har jag inte kvar någon gravidmage och jag har en liten bebis här istället. Så det är anledningen till varför det inte kom upp något klipp förra veckan. Mitt vatten gick samma dag som jag var beräknad på kvällen när vi satt och såg Breaking News här hemma. Och då kändes det typ som en ballong som gick sönder i magen och så sen började jag bara forsa vatten, så jag bara slängde mig upp ur soffan och så rann det bara ner på golvet. Så det var typ som när man brukar se hur vattnet går när man ser filmer. Och så var det inte med Olivia, så jag var ganska chockad. Och på natten åkte vi in och 2 timmar efter vi hade kommit in till BB så föddes han, så att det gick jättesnabbt. Men det gick jättebra. Jag hade en jättebra förlossning. Men jag tänkte berätta mer om förlossningen och lite mer detaljerat hur allt gick i nästa veckas klipp. Men här har vi i alla fall lilla Luca. 1 vecka gammal. Och sover, äter och bajsar. Typ. Det är väl det han gör just nu. Och nu har Victor varit hemma i 1 vecka med oss. Och Olivia är ju också hemma från förskolan. Och sen kommer han vara hemma 1 vecka till nu. Och sen så blir jag mamma ledig med båda barnen. Förutom att Olivia är på förskolan och är hemma där. Så det är en ganska stor omställning. Men läkarbesöket har gått bra. BVC har varit här idag och vägt honom och han har börjat vända från sin födelsevikt. Och jag var ju på tillväxtultraljud för att jag hade så litet SF-mått att de trodde att han var lite mindre. Men han vägde 3535 gram. Så att det var en stor kille, eller normalviktig, men stor för oss. Olivia vägde ju så mycket mindre. Så han var ganska stor den gången. Men nu är vi i bebisbubblan i alla fall, vi får inte sova så mycket. Men vi har inte lämnat huset på typ 1 vecka, vi är bara hemma och myser. Men det är ju hur mysigt som helst. Och som ni vet så är ju de här integreringarna i samarbete med Libro. De här videorna i samarbete med Libro, och just nu har Libro en kampanj som började nu i mars. Där de har en mjukhetsgaranti på sina blöjor. Och där de har en sån här liten kanin. Och där det står softnessgaranti. Och då får man pengarna tillbaka om man är inte nöjd med deras blöjor. Tappade du tutten? Dumma. Och då får man pengarna tillbaka om man inte är nöjd med mjukheten på deras blöjor. Men jag spelade i alla fall in ett klipp hemma efter vattnet hade gått. Som ni ska få se. Hej! Idag så är jag beräknad. Och för typ 1,5 timme sedan så gick mitt vatten. Här hemma, när vi satt och såg på tv, så det lät som puff och jag trodde det var en spark. Sen kände jag hur det bara började forsa vatten, så jag slängde mig upp ur soffan. Och nu har jag verkar med typ 5 minuters mellanrum, som är ganska jobbiga. Så nu spelar jag in emellan 2 verkar. Och min mamma kom hit nyss och ska sova här och ta hand om Olivia imorgon, så vi får se om vi åker in i natt. Victor tycker att jag ska gå och lägga mig och sova, så jag ska väl göra det, men jag har ganska onda verkar så jag tror inte jag kommer kunna sova. Vi får väl se när vi åker in.